Det har regnat hela morgonen. Jag har kommit tillbaka med surf. Jag är så nära. Jag dör. Akutnack nu va? Det är spöregnar. Och det är jättiga vågor. Inte bra. Hej. Kompis Amanda. Och hej, min kompis Alice. Vi är ute och surfar. Jag har käkat lunch. Nu ligger jag inne på mitt rum och lyssnar på regnet som smattrar mot asfalten. Och läser min bok. Och det här är så mysigt att jag får alltså panik. Jag vill typ skrika för att det är så mysigt. Jag älskar ju regn på ett sätt. Och det enda jag saknar just nu är en kopp kaffe. Men det är så mysigt. Jag är snart klar. Ni ser, det är inte mycket kvar. Mys. I don't wanna be crazy no more. Every time I question what my future has in store, I get to panicking, anxiety, can't live here no more. No more. So I'll convince myself that I don't want what I really want. I learned it before it starts. Call it protecting my heart. Hurt disguised as strength,
Nu är det andra dagen som det spöregnar. Alltså igår låg jag inne hela dagen, eller vi surfade på morgonen. Och sen låg jag inne hela dagen och läste bok. Tills jag blev knäpp. Jag ska berätta om boken som jag har läst. Men först vill jag bara att ni ska förstå att det har varit så här i 2 hela dagar och 2 hela nätter. Alltså jag personligen tycker att regn är väldigt, väldigt mysigt. Men nu får det gärna spricka upp lite faktiskt. Vi äter frukost och ska göra i ordning oss för ännu en surfsession i ösregn. Vilket är väldigt mysigt. Men lite blött så att säga. Okej, nu hörni ska jag ranta om den här boken som jag har läst. För att den här köpte jag när jag skulle till... Kan det vara när jag skulle åka till Portugal? Till och med, alltså det här var länge sedan. Jag köpte den här boken på min flickväns rekommendation. För att jag var på flygplatsen, hade ingen bok att läsa. Hon bara, den här finns alltid. Det här ska vara en sån klassiker som alltid finns i en bokbutik. Den heter Maken och jag vet att den är en klassiker. Det är jättemånga som har pratat med mig om den boken. Så jag tänker, den måste ju vara bra. För tjock är den. Jättetjock. Och jag börjar läsa och jag förstår att den handlar om ett par som är så olyckliga ihop. Alltså de är så olyckliga ihop och de gör allt för... De gör inte alls allt. Men de vägrar släppa varandra. Alltså de vägrar förstå att de ska inte vara tillsammans. Ena är jättekär, andra står bara ut med den andra. Och det är liksom, hela boken gav mig så mycket ångest. Alltså man kan inte läsa den här om man är högkänslig. Vilket jag är. Alltså jag kan inte kolla på film eller läsa bok utan att känna. Jag känner väldigt starkt med skådespelarna. Eller, det är liksom, jag har svårt att separera mina känslor och det jag tittar på känslor. Så nu när jag läst den här boken och jag har haft ångest varenda sida av den här boken. Alltså jag har liksom inte alls varit på bra humör. Men jag har också gett mig fan på att läsa ut den här boken. Så nu är jag, alltså igår kväll, när jag liksom legat inne en hel dag och läst halva den här boken och bara plöjt. För jag ville bara bli av med den. Den var inte dålig. Det var den inte. Men den var lite trög och gav mig ångest. För att jag är känslig. Och hon var så olycklig i slutet att det var liksom misär. Så då låg jag och var olycklig i min säng medan det spöregnade ute. Men nu är det gjort hörni. Det känns som jag har fått mitt liv tillbaka efter att ha läst den här boken. Min toxic trait är när jag börjat läsa en bok. Det spelar ingen roll hur dålig den är, jag måste läsa ut den. Så nu är den slut. Vad mycket jag har sålt in den här boken. Alltså, ja. Läs själv och avgör om du tycker den är bra. Alltså den är ju en klassiker av en anledning. Men kanske inte den muntraste boken jag läst. Hörni, nu ligger jag här med frukost i magen och lite kaffe då. Jag har insett att kaffe kanske blir någonting jag får köpa utanför campet. För att stilla mitt behov. Mitt stora behov. Och då har jag listat ut att det finns ett café som är precis vid stranden när vi surfar. Som har bra kaffe, tror jag. Jag skulle köpa kaffe där igår men jag har inga kontanter. Så att nu ska jag ta med kontanter till surfen och sen direkt efter så ska jag tassa över och köpa en takeaway varm kaffe efter att ha varit i regn och rusk. Vad mysigt. Alltså våra dagar här är väldigt enformiga. Men alltså på det bästa sättet. Men det är liksom inte jättemycket nytt som händer varje dag. Det är... Gud. Ja, det ser ut så här. Vi vaknar strax innan 8. Går ner. Äter frukost. Färdig frukostbuffé. Superlyxigt. Jag dricker min kopp kaffe. Och sen tassar man upp igen. Nu när det har regnat så har vi skjutit på surfen lite. Alltså bara en halvtimme. Men frågan är om det gör någon skillnad nu. Man vill gärna inte åka med tuk-tuksen i spöregn. Det känns lite farligt. Anyway. Vi åker och surfar klockan 9. Så man har liksom en timme på sig att frukost och göra ordning sig. Åker och surfar i 2 timmar. På en strand som är 20 minuter bort. Där surfar man, surfar. Och då väntar våra tuk-tuks på oss. Lastar vi på brädorna på tuk-tuksen, åker hem. Då har man förbeställt lunch här på campet. Så allting är liksom så preppat. När man kommer hem, astrött, ashungrig, så är det bara att ta en snabb dusch, sätta på sig torra kläder för att tassa ner och äta sin förberedda lunch som står och väntar. Alltså, det är så härligt. Och då är klockan 12. Och sen är det lite frilek resten av dagen. Det är några aktiviteter på eftermiddagen. Som vi har beach clean eller att vi kollar solnedgången. Det finns inte olika aktiviteter. Men nu i den här fria leken så har jag liksom läst
ut min bok. Så jag har inte gjort så. Alltså det har varit väldigt enformiga dagar. Men jag har bara legat och myst. Med lite ångest. Lite puttrande ångest. Och jobbat lite för datorn. Har varit sol så jag har legat i solen. Alltså ni fattar. Och sen på kvällen så är det kvällssurf i solingången om man vill det. Eller ta en massage om man vill det. Eller gå och kolla i butiker om man vill det. Eller träna lite om man vill det. Eller bara vänta ut middagen som är klockan 7. Sen när man ätit det så går man upp. Myser lite i sitt rum. Eller snackar med de andra medlemmarna på campet. Gästerna kanske man säger. Och det är idag. Alltså nu har jag verkligen tagit er igenom en helt vanlig dag på campet. Det är liksom inte jättevarierat. Men det är underbart. Det är precis så jag vill ha det. Jag tycker om dagar som är liksom, man vet vad man får. Man behöver inte tänka så mycket. Det är bara, man bara njuter och slappnar av. Men nu ska vi i alla fall. Nu ska vi göra oss i ordning. För att surfa. Kul! Det är mina bästis. Du är så söt älskling. Kom då. Nej. I've done this before. I'm no fool. I love you. Välkommen till Varberg, en hästdag. Åh jävlar. Det spöregnar. Storm. Oj, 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 oj. Tjävel! Vet när det regnar och blåser så mycket att det liksom fiskar från sidan. Det är det vi jobbar med just nu. Det där tropiska klimatet. Då har vi ytterligare en lunch på campet där jag äter avokadomacka med ägg. Jag äter lite frukost och jag äter lite lunch och vill ha en middag. Ikväll är en av kvällarna som vi ska äta ute med campet. Vanligtvis äter vi på campet, men 2 kvällar i veckan så har vi dinner out. Och ikväll ska vi äta på ett ställe som heter The Doctor's House. Och det ser väldigt mysigt ut.
Vi är ett tappert gäng uppe för att åka iväg och surfa. Och idag hoppas vi på annat än regn. Och det ser ut som att det kan bli en fin soluppgång. Men vi ska i alla fall åka och surfa. Och jag har med mig min högtalare. Så vi ska trycka lite Adele och Bon Iver på väg till surfen. Jag är också inoljad. Det kanske inte är så bra. Jag har olja kvar från surfen. Nej. Massagen. Jag kommer glida omkring med den här brädan. Vaxa oss själva typ. Jag är så taggad på den här dagen. Jag är så taggad på den här morgonsurfen. Alltså med tanke på hur det såg ut senast. Så taggad. Nu är vi på ett ställe som heter Surf Lodge och jag har beställt en smoothie bowl och vi ska dela på en burgare. Det här är en kycklingburgare som ser galen ut. Ihoppressad. Ja, den såg galen ut. Så här såg den ut från början. Och det här stället är så mysigt.